allesammans och välkomna till kökets middag. Idag ska jag laga en rätt med inspiration från en väldigt vanlig rätt i Vietnam som heter banh mi. Och det är helt enkelt en streetfoodmacka som serveras i baguette. Det kommer med fläsk, med srirachasås och pickles. Och det här kommer jag översätta till burgare. Och istället för det kokta eller stekta fläsket så kommer jag att göra då fläskburgare. Och det här kommer att bli supersmarrigt. Jag sätter genast igång med att göra picklesen, för det är den som tar lite tid att dra till sig. Jag gör en helt vanlig 1-2-2-lag, det vill säga en del ättika och två delar socker och två delar vatten. Och man behöver inte koka den här, tycker jag, utan man bara vispar till sockret det har smält i den här vätskan. Och sen kommer jag att skära väldigt tunna skivor med morot och med rättika som får gå ner här och stå och gotta till sig medan jag förbereder det andra. Nu sätter jag igång med burgaren. Och burgaren i sig, basen är fläskfärs, och det tycker jag är riktigt smarrigt i burgare. Inte klassiskt, men det har mycket fett i fläskfärsen, som, precis som högrevsfärs. Och det gör så att det blir en saftig och supersmarrig burgare. I den så kommer jag också ha i riven ingefära, vitlök och fisksås, soja och lite socker för att balansera ihop alltihopa detta. Och så kommer jag steka det här på stekpannan. Och anledningen till att jag gör det är ju för att alla de här smakerna som finns i början ska få stanna kvar i stekpannan. Och också fettet som bidrar med att det blir extra, extra mussigt och gott. Som vanligt, blöta händer när man ska forma färs, såklart. Och en grej som jag tycker är speciellt med de här burgarna. Vanligtvis brukar man ju äta burgare på oxfärs kanske. Och då kan man ju låta burgaren vara lite rosa i mitten. Eftersom det här är fläsk så bör ju de vara genomstekta. Men det gör ingenting att de är genomstekta, för att fläskfärs är ju väldigt mycket insprängt fett i, vilket gör så att de blir saftiga i alla fall. Och sen är det dessutom så att de här är ju fyllda med mycket ingefära, och just fläsk och ingefära är ju en oslagbar kombination, tycker jag. De här burgarna tänker jag ska vara ganska så tjocka och lite fluffiga, så att man får mycket av den här goda smaken i munnen på en och samma gång när man biter i burgaren. Och de ska ju stekas på hög medelvärme och vara genomstekta, men också få en fin knaprig yta. Nu behöver de här få steka några minuter på varje sida så de blir genomstekta. Och sen så kommer jag rosta briochebröd, som då är hamburgarbröd med briochesmak. Och så kommer jag fylla de här härliga burgarna med lite salladsblad, gurka, rödlök och även majonnäs, sriracha och de jättegoda picklade grönsakerna. Och burgarna, de kan ni såklart steka som jag gör, men vill man grilla dem så går det ju suveränt bra att göra det också. Och jag tycker burgare är fantastiskt gott i många olika sorters former. Så heja burgare, säger jag. Mina vänner, har ni sommarens förmodligen allra godaste men definitivt mest spännande burgare. Går att göra fint i stekpanna inomhus eller på grillen såklart. Och receptet hittar ni på köket.se. Nu ska jag hugga in på de här och jag önskar er en fantastisk dag. Hej då!